höger åker man om man ska till Blåfjället. Vädret är på topp. Det snöar ju inte. Leva och leken. Bara 44 mil kvar nu. Ja. Vi har åkt 44 mil inne i stan. Innan vi kommer ut på vinderna. Och du är där bra. Bra bak där bak i bilen. Ja då. Jag har det bra här bak i bilen. Kan ju tillägga att våran bil hade gått, så var det 2 mil innan vi fick hämta ut den. 12 kilometer bara. Så det är lite nytt där för den också. Vi hoppas att vi inte ska åka igenom någon sån här lavastorm som blästrar bilen. Plogbilen kommer. Det känns inte bra.